utmaningen, serieledning och skytteligaledning för dansken Søren Larsen som fick knappt när han gjorde 2-1 målet 5 minuter på full tid. Ja, det är skönt. Det är riktigt skönt, men det är också skönt att leda serien. Så. Jag tycker inte det var så rättvist att de fick göra det första målet. Så. Men alltså, vi jobbar hårt och så... Kämpade ner dem? Ja. Malmö ledde med 1-0 i halvtid efter nickmål av Markus Rosenberg. Men sen var det roliga slut för hemmalaget. En blixtsnabb Djurgårdskontring efter 57 minuter ledde till 1-1 av Jones Kusiasare. Søren Larsens nick till 2-1 innebar att Malmö var tvungna att satsa allt framåt på slutet. Och när målvakten Mattias Asper varit på utflykt avgjorde Daniel Sjölund till 3-1 på ett fantastiskt långskott. Det var en chansning. Vi ledde med 2-1 och det är liksom... Sätter den så vinner vi och har chans att ha den satt, så det är otroligt skönt. Borg startade matchen.